Stockholm Fashion Week startade igår, en höjdpunkt som många ser fram emot, inte minst Sveriges modeintresserade. Ja, och modeexperten Emma Danielsson är självklart på plats. Mm, vi har nu med henne på FaceTime. God morgon, Emma! God morgon! Jag står här nere på Berns i centrala Stockholm. Det är full aktivitet redan nu. Det pågår en genrep här precis. Valerie kommer att visa klockan 11. Hon håller på och repar. Så jag står och smygkikar lite här. Ja, vad spännande. Men du, vad betyder Stockholm Fashion Week egentligen? Men det är en väldigt viktig plattform för svensk mode. Kanske framförallt nationellt, men det finns även ett visst intresse internationellt. Vissa nyheter och bilder och så vidare som sprider sig även på internationella sajter. Men sen är det ju så att det kan faktiskt inte jämföras med de stora modeveckorna som Paris, London, New York och så vidare. Men viktig plattform för svensk mode på hemmaplan, definitivt. Liten men naggande god alltså. Du har tittat och rapporterat till oss vad du har sett för visningar. Var börjar du? Ja, men igår så var ju första dagen modeveckan inleddes. Jag tycker att vi börjar och kika lite på Rodebjer som gjorde en väldigt, väldigt fin visning. Jag kan säga att det inte ofta jag sitter och tittar på en visning och kan tänka mig att bära varenda look som kommer ut på catwalken. Det var väldigt, väldigt snyggt. Som sagt, det kändes bärbart utan att för den saken skulle bli tråkigt. Det var fortfarande väldigt inspirerande. Det var härliga färger. Mycket mönster. Annars kan det ju vara så, eftersom det är höstkollektioner vi ser nu, att man tenderar att fega lite, gå på mycket grått och svart och sådär. Men det var en färgsprakande kollektion med mycket mönster och jätteinspirerande och fint tycker jag. Vi ser bilder, de är jättefina. Jag håller med dig, det där skulle man kunna ha på sig. Ja. Innan du smyger vidare med nästa visning, vad är det du har runt halsen, Emma? Man får försöka klä upp sig lite, va, Peter? Så det här är en tröja. Så tänker jag på Fashion Week. Du är jättesnygg. Okej, okay. Jag var jättesnygg. Jag var bara funderade. Kör vidare då. Ja, jag förstår. Nästa visning. Jag ser inte vilka bilder ni ser i studion. Ja, men så säg ett namn. Vi anpassar oss efter dig. Rodebjer, och sen hade du bilder från... Ja, sen har vi Brunell också som visade igår. Och där var det kanske lite mer nedtonat med nyanserna. Det var väldigt mycket ton i ton, mycket grått, beige, vitt, svart, lite mer sådär säkra kort, men också väldigt fint, väldigt bärbart. Trenden var som sagt ton i ton och mycket, mycket lager på lager. Och det kan man säga var en ganska övergående, genomgående trend under gårdagen, väldigt mycket lager på lager. Klänning och kjolar över byxor exempelvis, en trend som har smygstartat redan nu men som kommer att hålla i sig i hösten om man är sugen på det. Så mycket stickat naturligtvis hos Brunell. Det är ju lite av deras sådär kännetecken. Men en väldigt fin och återigen bärbar kollektion. Jättesnyggt. Jag som är frusen gillar det med lager på lager. Men du, Emma, vad ser du mest fram emot i veckan? Jag är alltid lite spänd på att se vad Ida Sjöstedt gör. Just för att hon brukar skapa de här fantastiska pampiga couture-klänningarna. Jag har hört, eller ryktet säger, att hon kommer att tuffa till sig lite och köra lite sådär punk-glamour den här säsongen. Vi får se. Spännande. Du får fortsätta rapportera. Tack så mycket, Emma. Som vanligt, fem solar till dig. Och den här tröjan funderar jag på att ha imorgon. Alltså, den var grym. Du skulle vara skitsnygg i den. Eller hur? Det skulle jag verkligen vilja säga.